spännande och fartfylld idrott. Vi pratar om showdown. Showdown är en idrott för dig med synnedsättning. Full rulle, nu kör vi. Sporten kan ses som en blandning av bordtennis och airhockey. Spelarna använder sig av varsitt racket och en boll som har små blykulor i sig för att man ska höra var den befinner sig. Bordet som används har sarger och i mitten sitter en skiva. Showdown går ut på att skjuta bollen under mittskivan och ner i motståndarens målficka. Spela. Den som gör mål får 2 poäng. Och den som först når 11 poäng och samtidigt leder med 2 poäng, ja, den vinner setet. Spelarna kan ha olika grader av synnedsättning. Så genom att bära ögonbindel spelar alla med samma förutsättningar. Kanske är Showdown idrotten för dig.